Myelom är en kronisk blodtumörsjukdom som drabbar drygt 600 personer per år i Sverige. De flesta är äldre. Medianåldern för insjuknande är drygt 70 år. Det är en sjukdom som är extremt ovanlig bland barn och ungdomar, men en del medelålders personer drabbas av det. Det är lite vanligare bland män än bland kvinnor. Man vet inte varför vissa utvecklar myelom. Det finns inga säkra omgivningsfaktorer. Det finns ingen stark ärftlighet, utan man är nästan alltid helt ensam i släkten om att utveckla sjukdomen. Benmärgens uppgift är att bilda blodkroppar, röda blodkroppar, vita blodkroppar och blodplättar, eller så kallade trombocyter. Och myelom uppstår när en typ av blodkropp som heter plasmaceller, som ingår i vårt immunförsvar, börjar dela sig helt okontrollerat. Alla som senare utvecklar myelom har gått igenom ett förstadium som heter MGUS. Och det kommer vi prata mer om senare. Jag tycker i vilket fall som helst, vi behöver starta behandling nu. Och det är ju för bland annat då att de här skadorna inte... Myelomcellerna finns framförallt inne i benmärgen. Men de kan också påverka skelettet. Det har skett en dramatisk förbättring av möjligheten att behandla den här sjukdomen till följd av att det kommit en lång rad mycket kraftfulla läkemedel. Och det är glädjande nog en utveckling som vi ser fortsätter. Och det är en mycket stark aktivitet inom klinisk forskning när det gäller myelom.